Startbilen rullar, klart för start. Hundra meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Jämn inledning mitt i banan. 4 Z-Boko längre ut nummer 5 Alpago och VF. 4 Z-Boko, 5 Alpago och VF. Stenhård körning in i den första svängen. Även ett Bonhard Flash finns där. Till ledningen nummer 5 Alpago, VF och Mika Fors. Före 4 Z-Boko. Som tredje nummer 1 Bonhard Flash. Som fjärde ser vi nummer 6 Bara du känner. Som första häst i andra spåret nummer 2 Milos Ganador. Andra utvändigt för 9 Zaira del Ronco. Tredje utvändigt för 3 Just Make It. I tredje spår ser vi nummer 7 Donovan Hall som backas ner. Men 5 Alpago VF passerar 500 meter och gör det på 1.10,6. Fjärde utvändigt för 10 Billy Time. Femte utvändigt 12 Moncler Bo. Som femte S på innerspår nummer 11 Mr. Donald har i sin rygg 8 Gassa BR. Avslutar och gör 7 Donovan Hall. 900 meter kvar till mål. Mika Fors i ledningen med 5 Alpago VF. 4 Z-Boko finns i ryggen. Milos Ganador som är första häst i andra spår. Andra utvändigt före 9 Zaira del Ronco. Tredje utvändigt 3 Just Make It. Fjärde utvändigt 10 Billy Time. Tredje invändigt 1 Bonehard Flash. Fjärde invändigt Jeppson med 6 Bara du känner. 1000 meter passeras på 1.12,7. 600 meter kvar till mål är det för Alpago, VF och Mika Fors. Men Milos Ganador på utsidan. Z-Boko finns i rygg på ledaren. I tredje provar hon nummer 10 Billy Time. Får med sig 12 Moncler Bo. 400 meter kvar till mål för ledande Alpago, VF och Mika Fors. På utsidan hela tiden nummer 2 Milos Ganador. Fortsatt i tredje nummer 10 Billy Time i rygg på ledaren Z-Boko. Moncler Bo är nu i eget angrepp i fjärde för takter. In på upploppet är det 5 Alpago VF som leder för Mika Fors. I rygg på ledaren Z-Boko som går utvändigt om Alpago VF sista biten. 100 meter kvar till mål. Mitt i banan 10 Billy Time också. 5 Alpago VF, 4 Z-Boko, 10 Billy Time. 5 Alpago VF, 4 Z-Boko. Och det är 5 Alpago VF. Resultat lopp 8, servicekiosken i Kinnas lopp. Här vann nummer 5 Alpago VF och Mika Fors. Detta är en femårig fux efter Maharaja undan Ingelterra OM som är efter Lemon Dra. Bruno Faranetti i Italien har fått upp hästen som ägs av Scuderia My Horse SRL i Italien. Alessandro Gocciadoro tränar och Mika Fors kör till seger. Två i mål var 4 Z-Boko och Christian Malmin.
3 mål med 10 Billy Time, Flemming Jensen. 5, 4, 10.